Vilket tal är störst? 2 upphöjt till 300 eller 3 upphöjt till 200? Vi skriver om de här med lika stora exponenter. Så 2 upphöjt till 300 är detsamma som 2 upphöjt till 3 gånger 100. Som är lika med 2 upphöjt till 3 upphöjt till 100. 2 upphöjt till 3 är 8. Så det här är 8 upphöjt till 100. Och 3 upphöjt till 200. Det här är detsamma som 3 upphöjt till 2 gånger 100. Och 3 upphöjt till 2 då. Upphöjt till 100. Och 3 upphöjt till 2, det är 9. Så vi får 9 upphöjt till 100. Och eftersom exponenterna är lika stora, är potensen med den större basen det största talet. Så svar här då, vi har 3 upphöjt till 200 är störst.